Men relaterat till det här, jag blev ju själv diskriminerad när jag var liten. Ja. Då ville ju jag vara Lucia, men då så sa ju min rektor att nej Henrik, det får du inte, du är för tjock. Så att jag fick ju gå längst bak i Lucia-tåget som deg. Ja, jag ska säga, jag har aldrig varit Lucia, men vad... Förlåt. Nej, det är ingen, nej men jag har aldrig varit Lucia, men vad är fjät? Vad är fjät för någonting? Fjät. Natten går tunga fjät. Vad är fjät? Är det något äckligt? Är det något från början? Är det någon som har natten fått i skolan? Vad är fjät? Kommer det på högskoleprovet? Ja. Kommer det på... Ska vi språktestas på det här? Får jag vara kvar i landet? Vad är fjät för någonting? Vad är fjät? Då går vi gränsen och säger, okej, en fråga. Vad är fjät?